på med speldosa där framme. Tusse där. Vi ser vart han är. Han är bakom dörren. Och markerar att det är någonting. Så att han... När han går som du ser så reagerar allting. Så är hon här med Tusse. Är Fia här? Är det du fisen som är här? Nu är Tusse här och markerar stället. Ni ser vad Tusse gör. Så när det går där Tusse var så kommer det låta där. Så är det någon här som vill prova någonting här framme från andra sidan. En mormor här, kan du gå framför lådan då, PMB som jag har byggt. Är det någon här som vill manipulera någonting, testa någonting? Gunnel till exempel, är du här? Kan du gå framför spellådan där Tusse var? Ska vi se om den hoppar igång med Tusse. Kan du testa dem? Ja. Då ser ni att allting fungerar. De grejer som är utsatta nu är statiska. Om Tuss till exempel tar på dem. Vi ser nu styckte den här. Får se om vi kan få kontakt bara för att... Någonting som är med honom. För han sitter här, kolla. Hur ser du sig? Nu sitter jag här med lite grejer för att se om det är någon där. Eller vad du ser där? Du markerar där varje dag. Vem är det som är där till sig? Är det någon från andra sidan som är här med Tusse? Kan du markera där på lamporna där? Stänga av den eller gå framför PMB:n som kommer låta då spela. Svarta lådan där. Jag sitter här alltså, nu är jättebra, för det fick vi med då. Tusse markerar där, ligger där, leker där. Nu är det Tusse som vet att den fungerar i alla fall. Det blir en testvideo här idag också, så ser ni att allt funkar. Jag kommer att göra sådana och sälja med. Jag kan göra fler björnar. Det är min egen PMB. Björn är statiska just nu. Som sagt, jag ville bara testa och se om jag kan få kontakt med någonting eftersom Tusse markerar här. Det var bara det som är lite roligt att se. Är det någon som är här nu med Tusse som kan markera? Kan du stänga av ficklampan?
Elias, vem blinkar? Det är en test med nya mikrofoner där med så att vi kan se att det funkar med. Kan vi inte få kontakt så har vi testat i alla fall. Nu ser vi att det funkar. Både med nallarna när Tuss gick förbi och PMB. Det blir inte så professionell video, men det var en testvideo att se för att huvudsalongen 7. Tänkte att du provar att sätta på lite grann. Och öka med utrustning om vi får kontakt. Men jag börjar med det här. Och nu har du sett i videon till och med att Tusse sätter sig där och tittar. Så nu ser man där videon med, så det är jättebra. Är det någon här inne som är från andra världen eller död eller avliden? Vem som helst. Kan ni gå? Nu var det Tusse. Kan ni gå där Tusse var och gick? Då kommer den låta så. Eller stäng av ficklampan som ligger på golvet. Eller gå mot nallarna. Ta på dem. Nu har vi i alla fall att det fungerar så folk ser det. Både min egen PNB och nallarna. De kan jag göra och sälja. Och jag kommer att göra PNB. Fler och kan sälja om man vill ha. Man kan ändra ljud. Man kan ändra hur långt de ska räcka. Man kan ändra ljudfont i den. Så du kan ha vilken melodi du vill eller musik. Så jag kommer göra lite olika grejer. Om vi inte får kontakt idag med den här videon så kan vi se i alla fall att det funkar och att Tusse sätter sig där. Så frågan är var det är. Jag stödar skurat. Det finns ingenting där. Det var kul att se om det var något. Vi kan få kontakt med om det är någonting som ligger där eller... För Fia, hon låg där, exakt där, sista tiden av hennes liv, typ innan veterinären. Så innan vi åkte till veterinären så låg hon precis där. Och där är dörren till sovrummet och precis emellan där, här, så är badrummets dörr. Så där låg hon. Innan hon avled på hos veterinären. Då tänkte jag att det kanske är så att Fia är här. Eller att Tuss känner av henne. Så jag får kontakt med henne. Är fisen här? Gillar fisen? Är du Fia här? Kom mot mig då. Fisen. Jag älskar dig. Vi saknar dig. Är du här gubben? Med Daisy också. Daisy dog där. Så är du här med Daisy och mormor. Ingen gör det här kanske också, hoppas jag. Är du här, fisen? Eller älskling?
Tusse saknar dig nu. Jag tror att det är därför att han känner av att du låg där. Så är det någon här som kan säga mig om Fia är här? Och stänga av lampan. Vi ser om det funkar den igen. Nu gick Tusse förbi. Vi får se om det fungerar. Om man går hela tiden mot den så kommer den låta. Den kommer spela hela tiden om man ställer sig där hela tiden. Det kommer finnas instruktioner när jag säljer dem så att det är inga problem. Är det någon här? Nu är Tusse här, så nu vill klappa honom. Tack så mycket. Nu var Tusse på baksidan av den. Tack så mycket om det var ni. Nu är det Tusse. Så jag kan take in English little quick. Tusse was behind when it's going on. Did you see on the video? So it was not him, I think. Do you have some contact? And my last cat died. The last time she died here. She lay over there. And Tusse sitting here every day. And looking and sniffing and lying down. And now he's over there behind the door. So see, my own beer's working, so it's, if we not get contact today, we have video that prove my, oh. Tusse här, så att, tack så mycket, thank you. Nu börjar hända grejer tror jag, hoppningsvis. Nu är Tusse som gick förbi den, men alldeles nyss så var han inte där. Så är det någon här nu? Som kan manipulera någon mer? Like I say in Swedish, it's not the best video in the world. It's not professional. It's only test because Tusse giving signs of something here. I have it proof on video now too. So I have set out the lamp I buy because in USA and other countries they use that for ghost hunting. I don't know why I use that one. And my own PM beer and my own beers. So you can see it's working fine. Because Tusse have tested. And I will sell them. I can sell whatever I want. I do in orders.
And PMB, I will do two and seven. Let's see if it's working. Så är det någon här nu som kan göra mer aktivitet idag? Jag kommer att sitta en liten stund till bara idag. Kan du stänga av lampan om hon är här? Eller gå där Tusse var, så kommer du hoppa igång där och spela. Eller ta på björnarna, vem som helst. Ni får, vem som helst får komma hit nu och testa allting. Om det är barnen som är här, ta på nallarna, leka med dem, ficklampan. Springa förbi när lådan som är på golvet kommer en låta. Like I say in Swedish, sitting down like 5 minutes. If you not got more contact and see. We'll check more on this video. It's not professional video, it's only a quick test. See if you get contact because Tusse. And test the microphone I have, the new microphones. I not used that so much, so we'll see if it's working. And I'm very tired, so if we'll see. I think it's the first time I use these mics on my camera. So we'll see if it's working fine. Så är det någon här som kan manipulera och göra någonting? Så jag försökte fotos eller video. See if it was Tusse, because he was behind it. We'll see. I'm standing up and see if it was him or me. He was here, right? And here. Like I'm trying to see if I can prove this was not Tusse. That time he was here and it's going off. Oi. Now I'm putting it. This was like here. There. Look. So, if you look back on this video, he's was front, yes, but in 1 minute he was going around here. See if this was him. He must be like there. And Tusse was like going here. It's hard to film and wait, this was me. Nu är det Tusse. It's Tusse. So before I quit this video, I tried to prove myself it was Tusse or
was contact. This was here, right? And then it's starting to sound, right? I'm trying my best to replicate what Tussa was. Now Tussa going, yes. And then it's blinking and do that. Okay. But in 1 minute, this was going here. I will try to prove myself too. I'm tired, so I will end this video and see if we can, if we have get contact in any form. Like this. He's, look, he's in the right spot again. Every day. It's weird. Where did you see? Är det Fia? Känner du av Fisan? Är det hon som går här? Jag försöker att kolla om det var du eller om det var Fia kanske som gick förbi här. Du har ju bevis på det, för du var här. Eller hur? Och man måste vara där. För att den skapar igång. Eller hur? Och du gick här. Så. Mm. Så vi fick kanske någon form av aktivitet. Både på den där. För Tussa var långt där inne. Men det roliga var när Tussa var bakom här så började den blinka. Jag säger ingenting att det är ett spöke eller Fia. Problemet är att jag försöker debunka som de säger om det var han. För han var här. Så jag försöker bara se hur nära. Och hur lång vidd det är på. Och bredd där på strålen här. För han gick här. Kommer inte ihåg exakt nu. För jag måste kolla tillbaka på videon så. Men som ni ser. Okej. Okay. Där är Tussa. Där är Tussa. It's going off again. See if it's me. Okej. Fick vi mer kontakt? Okej. Okay. Thank you. Tack om det var någon mer här. Så. Nu har jag försökt att visa att där är Tussa. Det börjar blinka igen när jag testar. Och jag måste vara ganska långt fram. Jag stod här. Och den var blinka igen. Och Tussa sitter där. Vi startade att blinka igen. And move.
And Tussie is there, so what the hell? Trying to debunk if this was me. With Tussie in the last scene. Yeah. Weird, but I'm happy. If we get more contact, thank you for watching on this, and you will see if you can see something by yourself and hear something. I'm testing my new mic, and I'm testing for most for fun to see if Tusse, känner av någonting här. If he's sensing Fia or something else, because every day he's sitting here. Look. It's every day. It's one spot. So I hope we get something on video now, because Tussi was behind it, PMBN, and I have tried to debunk if it was him or me, and I'm trying to do that, replicate it. It's going off again. So, what do you think? Tell me, comments below, or send me a message if you hear something on this video or see something I don't see. It's a very short video, and it's not a professional video, but it's very fun to test because 7 o'clock, they tell me yesterday, there will be more activities right here. So I test, I'm sitting here like a half hour. And see if you can get contact, if it's Fia, my other cat, Spirits, is here. Because my cat's sitting here, Tussa. I proved that too right now. It's very weird. Right, Tessa? Will you say goodbye, Tessa? To the viewers? Hop up. Yeah. I hope we get something on PMB. I think so. That one we get little light on, but his was here, like in the long far away, but I don't know. That's very weird. The PMB, it's going off. And I have tried to see. Yeah. Thank you for watching. It's coming a video, maybe. When I'm looking on the pictures I got from the person. Tack så mycket för att ni kollade. Kommer snart en video ut att jag kollar på bilderna från den här personen också. Som sagt, det är väldigt snabb video det här och test bara idag. Jag har försökt bunka varför den börjar blinka som ni ser Tussa bakom. Jag hoppas jag har fått någonting. Tack. För att ni kollade, som sagt, ser ni någonting, hör av er, hör någonting, hör av er, kommentera, gilla, dela, som de säger om ni vill.